Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi recensera den nya hudvården ifrån Hiccup. Och idag när ni ser den här videon så lanseras de här produkterna. Och jag har testat de här produkterna inte jättemånga dagar. Jag ska prata mer om det alldeles strax. Men jag fick tag i de här innan lansering. Det här är inte sponsrat på något vis, men jag är så taggad. Det är ingen nyhet att om man har följt mig ett tag så vet man att jag älskar Hiccups penslar. Här är en bara som jag alltså jag älskar Hiccups penslar, har använt dem massor. Och jag är så taggad på att Hiccup jobbar för att bli ett fullt skönhetsmärke. För er som inte vet vad Hiccup är, så är det ett influensmärke faktiskt som Vilma Holmqvist tillsammans med sin bror har tagit fram, och de har i flera år gjort borstar. Och jag använder dem som sagt jättemycket och älskar dem. Och nu har de tillsammans med företaget Svenska Krämfabriken börjat ta fram hudvård. Jag vet också av en säker källa att det kommer komma mycket, mycket mer hudvård. Det kommer komma smink, det kommer bli ett fullbrandat skönhetsmärke helt enkelt, med allting som man kan tänka sig. Och jag är så himla taggad, verkligen. Det här är veganska produkter som inte är speciellt dyra, lättillgängliga, säljs på Hiccups egna hemsida och på Lyko. När ni ser det här så har de redan gått live. Jag kommer lämna reklamlänken redan för ifall ni är sugna på att handla. Men det här är alltså mitt lilla pressblad som jag fick med. Det är alltså 5 produkter och jag ska givetvis ge er en recension och visa när jag applicerar de här för er idag. Och jag har alltså hunnit testa de här. Idag när jag spelar in det här, det är bara några timmar innan ni ser det här, för att jag ville hålla ut så länge som jag kunde, så är det alltså tisdag. Och jag har använt de här sedan fredag lunch. Jag har använt bara de här sedan dess. Och anledningen till att jag kan göra recension, eller snarare ett första intryck kanske ni får ta det här som, på de här produkterna är att det är inga aktiva ingredienser. Och med det sagt så är det, alltså det är inga retinoler, det är inga starka syror, ingenting så. Det är lite, lite enklare syror i ansiktsvattnet, men inga liksom, ingenting som jag behöver utvärdera över lång tid. Men jag har dubbelkollat så att jag inte får några reaktioner. Jag har hunnit titta så att jag inte bryter ut massa eller kloggar igen mina porer. Jag har hunnit testa dem i flera stycken olika baser, solskydd etc. Så jag tycker att jag har ett ganska bra hum om vad jag tycker om de här produkterna. Det är ett väldigt, väldigt roligt sätt tycker jag. De är gjorda i Sverige, de är designade i Sverige. Allting som har med dem att göra är liksom svenskt. De är inspirerade av havet, de är veganska, de är budgetvänliga. Jättekul att se att Vilma får liksom leva sin dröm helt enkelt och göra ett stort skönhetsmärke. Och jag är verkligen orimligt taggad på det här. Så låt oss prata om det. Jag sa tidigare att det inte är några syror i dem, och jag menar inte att det inte är några syror alls. Det är lite saker som kan klassas som aktiva ämnen. Det är niacinamid, det är hyaluronic acid, alltså hyaluronsyra. Det är, om jag inte minns mig, gud vad var det mer? Det tredje som jag tänkte på. Ja, nej, jag vet inte. Det kommer upp när vi pratar om produkterna. Men det är alltså milt exfolierande grejer, hudutjämnande etc. Men fokuset på det här är tydligt tycker jag, utan att få hört det från dem. Och det är att det ska vara enkel hudvård som passar en väldigt stor grupp människor. Det ska vara lätt att använda och det ska sitta perfekt under makeup. Oavsett vilken makeup du brukar ha, om du har lika mycket smink som jag brukar ha, om du är en typ av person som bara kör bryn, jag vet inte, mascara, läppglans. Oavsett så är det liksom för att huden ska må så bra som möjligt och ha en fin och bra bas. Det första de då har släppt är Hiccups Pure as Snow Cleansing Mousse. Och den här var jag lite skeptisk till, för jag är inte typen som använder en mousse himla ofta. Jag har ofta en tvåstegsrengöring med en oljebaserad rengöring, vilket jag fortfarande använder med den här om det är kvällstid. Och sedan en kräm eller en någon typ av cream cleanser av något slag. Men det här är alltså en mousse, det kommer rakt ut i handen som ett mousse. Den är berikad med massa olika saker, med BHA, PHA, AHA, för att liksom hjälpa till att tilltäppta porer etc. Så att den är ganska, det är en ganska rik rengöring. Men jag måste säga verkligen, och jag är lite chockad över det, jag trodde att den skulle torka ut min hud lite mer än vad den gjorde. Jag har varit väldigt torr de sista veckorna och jag var rädd att den här skulle känna stramt. Och det tycker inte jag att den gör. Är man som allra allra torrast, och nu menar jag verkligen allra allra torrast, eller då också även extremt känslig, då tycker jag man kan skippa just den här. Men det betyder inte att den är dålig eller att den inte funkar, utan den är jättetrevlig och den rengör huden jättemycket. Och jag föredrar verkligen en sån här typ av mousse cleanser morgontid om man gillar att
tvätta ansiktet på morgonen. Den kostar 179 kronor. Den har 150 ml. Det är en ganska stor flaska. Det står att det är normal och combination slash oily skin, så även de ser det ju, förstår vad jag menar liksom, att den inte är marknadsförd till en torrare eller känsligare hudtyp. Med det sagt, jag tycker definitivt att du kan testa, men var försiktig så att det inte torkar ut huden alldeles för mycket. Och jag som alltid tvättar mitt ansikte 2 gånger på kvällen, det kan jag inte göra bara med den här, då blir jag stram. Väldigt, väldigt stram. Men jag, som sagt, jag kombinerar alltid med en oljerengöring. Då har det gått jätte, jättebra. Jag gillar förpackningen, jag gillar hur den läcker ingenting. Den kommer ut fint, förpackningen är superhärlig, jag älskar färgen. Jag gillar namnet, jag gillar allting med den här. Den är inte perfekt för min torrare hud som sagt, men jag tycker om den. Och den är också pH-balanserad, vilket de flesta rengöringar är, men värt att nämna. Det är någonting som jag pratar väldigt mycket om när jag pratar om ansiktsvatten och liknande, vilket vi strax ska prata om också. Men att man vill ha en pH-balans så att allting effektivt åker ner i huden. Tycker jättemycket om, fint betyg, inte min favoritprodukt bland produkterna. Vroom vroom, nästa är alltså Mad Molecules Micellar Toner. Och här är 2 stycken ord som jag inte tycker om att blanda. Jag ifrågasatte det direkt när jag fick de här i handen, att oh, what's the name of this? Men det är alltså ett micellärvatten och ansiktsvatten, eller då en toner i ett. Och jag brukar prata om det väldigt ofta, så jag tar upp det direkt. Micellärvatten tycker inte jag är till för att lägga kvar på huden. Det är i slutändan tvålvatten typ. Och jag vill inte ha det kvar på min hud, det kan irritera. Speciellt över lång sikt, inte om det händer en gång eller två, men över sikt så kan jag tänka mig att det irriterar. Och det är jag rädd för här också, men när man läser ingredienslistan, jag har googlat lite etc, då tycker inte jag att det är så farligt. Däremot så är det lite andra saker i den här som kan vara viktigt att tänka på. Det är både salicylic acid, det är lactic acid och det är niacinamid. Min hud älskar inte niacinamid. Det är ett väldigt, väldigt populärt, eller det är en väldigt, väldigt populär ingrediens just nu. Och det är alltså en ingrediens som hjälper till att hålla texturen i huden blir bättre. Alltså porerna blir smidigare så att de upplevs mindre. Och keywordet där är upplevs, för du kan inte göra dina porer större eller mindre, men de upplevs mindre för att huden är mer elastisk, och därför får du det resultatet du vill ha, förstår ni? Och den har också då lite, vad ska man säga, exfolierande erfarenheter. Den sticker ingenting, den gör inte ont etc. Det har hunnit gå några dagar sen jag började testa den här, och jag upplever den inte som superexfolierande heller. Så jag tror att det här är ett väldigt, väldigt bra alternativ om man om man vill börja med någonting, någonting aktivt etc. Jag gillar att slänga ut lite i handen, ta händerna och klappa in i ansiktet. Man kan också ta det på en liten bomullspad, en liten klossgrej, vilket som. Jag tror att de rekommenderar att du ska ta det på en liten pad och svepa över för att få bort typ lite smuts och så. Perfekt om man bara vill använda ett ansiktsvatten typ på morgonen. Samma sak här som nummer 1. Det här är inte min favoritprodukt utav dem hela, men den här kommer jag definitivt att fortsätta använda. Som sagt, jag är inte ett jättebig fan utav niacinamid. Min hud brukar balla ut efter en liten stund, men det finns en del produkter med ämnet, eller vad heter det, med ingrediensen som jag verkligen tycker om, så att jag har inte liksom slängt bort den, tjuntat den helt liksom. Så jag tycker om den, jag ser fram emot att testa mer. Den har också jättemycket härliga återfuktande grejer, glycerin och massa sånt som bara gottar sig i huden, och man känner sig väldigt, väldigt återfuktad och lite kladdig på huden, vilket gör sig jättebra med resten av stegen innan man ska ha smink. Så att I like it, I don't love it, men jag gillar den verkligen. Som sagt, så att den här är sämst av grejerna, för nu blir det blir bara bättre. Det blir, ju längre vi kommer in i den här videon, desto bättre. Så sämst, absolut inte dålig, men sämst, lite bättre, och nu kommer den stora vinnaren tror jag, men det blir bara bättre och bättre. Jag vet inte om jag sa det om ansiktsvattnet för övrigt, men den kostar alltså 139 kronor och har 150 ml i sig. Sedan är det den saken som jag tror att ni allihopa kommer att älska. Jag har redan sett en del blogginlägg, en del Instagram stories och sånt från människor som har fått det med mig här tidigt, och jag kan inte annat än att hålla med. Det här är alltså ett ljusreflekterande glow serum full proppat med massa god hyaluronsyra och massa annat gött glow. Den har både låg och hög molekylär hyaluronsyra, så att den ger bästa möjliga, eller vad man ska säga, den återfuktar väldigt intensivt i alla fall. Supertrevlig. Den har verkligen
Jag försökte filma en liten närbild förut, men jag tror inte att det blev så bra. Den har verkligen en jättehärlig pipett, det har inte alla sina produkter. Det märks att de verkligen inte har snålat på förpackningarna. Men den har liksom lite, eller den har inte färg. Men alltså den har ljusreflekterande partiklar som verkligen ger den här lysten från insidan. Den är inte någonstans 0% glittrig eller skimrig, men man får en jättehärlig lyster. Jag hade hoppats när jag planerade den här videon, och jag har tänkt på det igår, att jag skulle visa er i solen. Men idag, jag vet inte om ni hörde för jag fanns ute öppet, så ösregnar ute. Så det blir inget med det. Men det här är alltså ett återfuktande glow serum. Och den här är bäst av allihopa. Den är också dyrast av allihopa. Det är 349 för 30 ml. Jag tycker inte att det är dyrt. Ett serum är ändå det som är dyrast att framställa. Och så är det i stort sett alltid. Alltså det är mest koncentrerade ingredienser i den här. Och jag tycker att ingredienslistan är så himla härlig. Jag vet inte om jag har sagt det innan, men jag säger det igen nu ifall att jag inte har sagt det. Alla de här produkterna är parfymfria, vilket jag älskar. Förutom de små, eller de två krämerna. De har en jättemild doft som jag faktiskt älskar. Och den är så långt ner i ingredienslistan att jag har mycket svårt att tro att den kommer irritera någons hud. Även de mer känsliga. Men serumet, den är bäst. Den är otroligt mångsidig. Jag testade också igår att blanda ihop den med min foundation. Och då gjorde jag det med Clarins Skin Illusion som jag har älskat. Och jädra som fint. Så himla fint, gick jättebra, jag var bara tvungen att testa. Jag droppade också lite över. Och det blev också jättefint. Så, I love it. Den här är bäst. Ska ni köpa någonting ur Hiccup-serien, bara vill testa en sak, då tycker jag den här. Tror jag, kanske glow-krämen. Men skitsamma, den här i kombination med den här alltså. Ja, låt oss prata mer om det. Den här är så bra i alla fall. Sen pratar vi om den andra gyllene lilla på en gång. Den här är så jädrans fin. Jag har den på den här sidan utav mitt ansikte. Jag tog så att ni kanske kunde se lite utav skillnaden. Nu är det en liten stund sedan jag sköljde, eller vad heter det? Sjönk in, och jag har ju givetvis primer under. Men alltså den här är så bra. Älskar allting som har med förpackningen att göra. Det är en bra lyxig pump. Älskar den över hela tiden. Alltså den är så bra. Den har också massa hyaluronsyra. Den är väldigt lätt, inte ett dugg flötig. Perfekt tror jag för även en oljigare person. Hela vägen till torr. Det här är jättetrevlig bas under makeup. Jag har testat den nu under 3 eller 4 av mina favoritfoundations. Och chef's kiss, den här är så himla bra. Den har ju då lite lyster i sig. Den har också det här ämnet. Det har varit i flera stycken, vad ska man säga. Det är en patenterad ingrediens. För det är ett sånt där litet R, så jag tror att det betyder att den är patenterad. Det är abusine. Den finns i den här och i den här. Kanske i flera saker, jag kommer inte ihåg. Sjukt trevlig moisturizer. Den här kommer vara den perfekta basen för allas makeuper typ. Den har, vad ska vi se, vad jag läste. Den har också, jag tror jag tar inte, det är ingen solskydd i dem. De har inga solskydd i sig, utan den har blue light skydd tror jag. Alltså blått ljus från screens, alltså smartphones, tv-apparater etc. Super inne, super nice. Vet inte riktigt hur belägget är för det, men super nice. Och den här är så himla bra i alla fall. Den är jättefin under smink, återfuktar jättefint. De här i kombination ger en galen lyster utan någon som helst glitter, skimmer etc. Jag tycker definitivt att ni borde kika in de här två. Den sista är då Hydra Hyaluronic 24 Hour Dream Cream. Och det här är som ni hör en 24 Hour Cream, så du behöver absolut inte bara ha den här på kvällen. Men jag tror lite att de har tänkt att de liksom dag, natt. Men du kan absolut använda det. Jag har som sagt den på den här sidan idag, jag har testat båda över flera dagar. Jättetrevliga, jag tycker båda, de är väldigt väldigt läppabsorberade båda två. Och de alltså känns typ likadant. Förutom då att den här inte har riktigt samma lyster. Men fortfarande en jättefin lyster liksom. Den är också lite mer antioxidanter än glow primer. De har fokuserat mer här på hyaluronsyran. Antioxidanter, skyddar genom natten. Och jättehärlig. Den har också det här blue light skyddet som jag pratade om tidigare. Passar känslig hud, oljigare hud. Jag kan tänka mig det i alla fall. Jag gissar lite i kombination med den informationen man har fått från dem. I kombination med egna gissningar. Jag har sminkat väldigt mycket människor genom åren. Jag skulle vilja säga att den här skulle passa för de allra flesta. Och då menar jag kanske inte den allra oljigaste. Och kanske inte den allra torraste. Men alla andra i spektrumet emellan. Har jag riktigt stor förhoppning på den här. Supertrevlig. I really like it.
Så med det sagt, jag har sagt det förut, jag tycker definitivt att de två glowiga produkterna är ett måste. Eller nej, det är ingenting ett måste, men jag tycker verkligen att om du vill testa någonting från Nikka så tycker jag att det är de här två du ska testa. Strongt follow av den här, om du gillar och vill testa och ha lite mindre lyster ändå. Ni ser, det ingen galen lyster liksom, man ser bara sjukt fräsch ut, då tycker jag den här. Jag tycker verkligen genuint om båda de här produkterna. Jag ser fram emot att testa dem mer, de kommer definitivt att få vara kvar alla de här fem produkterna i mitt badrumsskåp. Den här kommer att få bo här ute vid sminkspegeln, för den är så himla trevlig verkligen. Jag är helt övertygad om att ni kommer att vara jättenöjda med det här släppet. Jag tycker att det är ett jätteroligt släpp och jag är så himla glad att jag fick möjligheten att testa de här lite för alla andra. Jag älskar ju att vara lite för alla andra och det är så roligt. Så jättekul släpp, grattis igen Vilma såklart, grattis igen hela Hiccup-teamet och grattis Svenska Krämfabriken. Jag tror att det här kan bli löjligt bra och jag ser så mycket fram emot kommande släpp. Det är faktiskt jättelänge sedan som jag var så här taggad på influencermärken överlag. Det här är verkligen ett märke som jag bara, jag vill bara att det ska gå så jävla bra. Och det hoppas jag verkligen att det gör. Som sagt, säljs på Hiccups egna hemsida och på Lyko. Och jag lämnar en reklamlänk här nere om du vill stötta mig. Det här är inte sponsrat. Bra, då är vi överens. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Hejdå!